Nipton, Figuren dieser Graphen til expansiv funktion som går igenom de markerade punkterna. Bestäm ekvationen för expansiv funktion. Det är också uppgift 23 i matte 2a och uppgift 15 i matte 2c. Så har vi två punkter, 04 och 029. Vi pratar om ekvation. Nej, jag fick ingen. Okej, vi tar den där. Exponentiell funktion säger så här. C multiplicerar vi av pi till x. Då tar vi först då den här punkten. Så har vi 4 är lika med. Den kan bara försvinna. Är lika med C multiplicerar vi av pi till 0. Den här är 1. Så C är 4. Vi är klart med den. Då kan vi använda den här punkten. Så har vi 9 är lika med. C är 4 multiplicerar vi av pi till 2. Så dividerar vi båda led med 4. Säger jag så. Så har jag 9 fjärdedelar lika med a pi till 2. Så min, tar vi roten ur av båda. Så har vi a är lika med 3,5 eller 1,5. Jag gör det. 1,5. Nu har vi i är lika med 4 multiplicerar med 1,5 upphöjt till x. Det var funktionen.